Tjenare på er! Välkomna hit! Är det med bra med er annars eller? Ja, vi kör väl på fullt! Tjena, tjena på er! Idag har jag varit på Backaplan. Jag har kollat lite grann där nere och så. Sen åkte jag ner till stan. Och gick och tittade där nere. Idag har det ju varit ganska hyfsat väder. Det har inte varit som det var de andra dagarna. Lite kallt och regn och rusk. Sen, det har varit lite både och idag tror jag. Och jag har lämnat in mina glasögon. Så de här, de har jag bara när jag tittar på datan. Och vi håller på och spelar in en film också. Det är lite coolt och det blir lite specialeffekter. Och ha det bara så jättegott.